Tack. Nu ska vi prata inflation, för det har tyvärr gått inflation i det finaste vi har. Pengar. Nu konstaterar vi att inflationen fortsätter att stiga och ligger nu på 3,1%. Alltså riktig inflation som känns i plånboken, inte inflation som i det har gått inflation i videohälsningar från kändisar, inflation. Men det har det. Alla kändisar går fan att köpa för pengar. Jocke Lundell, 400 spänn. Jonna Lundell, 320. Det känns inte så fräscht. Fast jag ska nu inte klaga på det idag eftersom det är internationella mansdagen. Grattis Jocke! Men vad är egentligen inflation? Ja, det får Sigge Eklunds pappa förklara. När jag var barn så kostade tuggummi 10, 15 öre, 20 om det var ett stort tuggummi. Idag kostar det flera kronor. Det är inflation. Han är väldigt ledsen för att han inte har råd med tuggummi längre och så skäms han för sina barn. Men ja, när priserna går upp går köpkraften ner. Pengarna blir mindre värda, du har inte råd med videohälsningar från Jocke längre, men kan fortfarande köpa jag vill skiljas hälsningar från Jonna. Och det som har hänt är nu då att alla ska ut i butikerna samtidigt efter pandemin. Mer pengar i omlopp är högre priser. Voilà, inflationen. Men det är väl bara tillfälligt, va? Eller? Det vi ser nu som talar för en högre inflation, det är handelskrig. Det är ett antal flaskhalsar kopplade till covid, datachipbrist, högre bensinpriser till exempel. Och sen så är det också en global, kan man säga, en kompetensbrist. Att företag och stater har svårt att hitta duktigt folk. Ge tillbaks kläderna till Mr. Bean. Men shit, kan det vara så alltså att inflationen är här för att stanna? Alltså det är verkligen 10 000 kronors frågan. Ja, 10 000 kronors frågan är ju den som förra året kallades för 9 803 kronors frågan. Men det finns faktiskt på riktigt fler grejer som kan påverka inflationen. Ja, inflation kan också uppstå på grund av att man förväntar sig inflation. Aha, så inflation kan börja som en dröm som sen blir verklighet. Nej, det är olika. En del drömmer om en prins på en vit häst, andra om att prylar ska bli dyrare. Men inflationen behövs, jag orkar inte förklara varför, men målet är att inflationen ska vara på 2% per år och det här ska skötas av Riksbanken. Men nu är jag alltså uppe på 3,1%, är inte det bara bra? Om mitt mål var att klara 2 armhävningar men jag klarade 3,1, då överträffade jag ju mitt mål. Ja, och det är dåligt. En armhävning är för lite, 3,1 är alldeles för många. Det ska vara exakt 2. Och hur fixar man en lagom inflation då? Ja, där jobbar världens riksbanker lite olika. Så här gör de på Jamaica. Spännande. Här i Sverige parerar vi inflationen mer genom att höja och sänka ränta. Men tyvärr kan det göra ganska ont att bli träffad av räntevapnet. Väldigt många lånar till rörlig ränta. Påverkas man naturligtvis ganska kraftigt om det är så att räntorna skulle stiga. Ja, fina Stefan Ingves alltså. Va? Han har ju alltid sett likadan ut. Kolla, bild från 97. Han är likadan, exakt likadan. Det känns så tryggt att hans kropp har förändrats minimalt under årens lopp. Han har ju skött sin kropp med bara små justeringar. Ibland lite mindre ost på smörgåsen, ibland lite mer. Och på samma sätt vårdar han vår inflation. Och nu pratar han alltså om att dämpa inflationen genom att höja räntan. Och det är dåliga nyheter för alla som finns. Allra värst är det för dem med eget bolån. Stiger räntan, sjunker köpkraften och den som säljer sin bostad får inte ens tillbaka så att det täcker lånen kanske. Så då fylls rännstenen av för detta villägare med pappmugg i hand och en skylt där de ber om 7 miljarder till en macka. Det är mörkt! Det är mörkt! Kan man skydda sig mot det här? Vill man däremot vara en vinnare på inflationen, då måste man tänka på vad man väljer för yrke. För att det som kommer hända är att lönerna kommer sticka här för bristyrken inom då teknik och naturvetenskap och praktiska yrken också framförallt. Användbart tips att åka tillbaka i tiden och välja ett av de praktiska bristyrkena istället. Ja men ni vet, timmerman, fåraherde eller dödsannonspoet. Bara inte partiledare för Liberalerna.